Pils. Nej. Ja, var det inte alltså. Jag defar till den när ni dör. Nej, vi måste alla leva där. Yes, alla måste leva där. Jag vet nog försök. Åh jävlar. Save me your little friend. Tänk typ casual som ska spela det här spelet sen. Vad i helvete? Det är lite svårt faktiskt för en casual. Man väljer inte en svårighetsgrad ju. Nej. Nej. Men det känns som perfekt svårighetsgrad för mig i alla fall. Jag är bara glad att jag har er här. He seeks to strike you through me. Erik? Ja. Åh jävlar. Spana rakt in. Nu ska han ner på en sekund där jävla tronen. Sån här depa ska vi ha. Ja, verkligen. Nej! Ah, nej men va? De knockbacks. Invis där. Mm. Fokus på oss bara. Repet. Han försvann, han försvann. Neråt. Jag lägger pinnen, vi kommer fram. Står inte i bajs. Han drar redan. Det här var inte bra. Ja, han är en healing skit. Han kommer till. Jag har den. Jag tror vi fick typ två faser eller något. Ja, vi var snabba med det. We have no. Förlåt. Lägger pinnen nu. Bra flyttning där. Den är inte med dig, den är inte med. Nej, vet. Jag vill bara inte ha den här, jag flyttar bara lite. Vi är knockad så vill jag inte att ni ska dö, det är det som är grejen. Nej, precis. Jag bara flyttar den lite. Nej, nej, vi kommer inte bli knockade nu va? Vi ska väl lighta alla? Ja, vi ska tända alla. För mig brinner alla. Nej, en av fem. Alla gör inte det. Så, det är en i mitten här. Är det den sista? Nej, vi går ner vänster måste ta. Två till är det. Det är nog ner till höger och ner till vänster här. Lägg ett pilar ner nu på denna. Ja, tack. Dags för boss. Var beredd på att de dras där uppe va? Jag får nog dra nu. Mm, där uppe. Upp nu. Kör vi snabbt. Kötta. Åh, knockback. Bra i alla fall. Kan vi få en heal igen? Flytta den. Dra. Bra. Varför kommer den inte till mig? Nej, jag får dra den. Jag har den nu. 23-6 så lever vi på att ta. Fokus på överleva bara. Tänk ormen nu bara, jag vet inte vart den är riktigt. Jag har den. Alltså, bort. Bra, spring. Så ja, fint. 8 sekunder. Då är det en speed om du behöver. Vi kommer få en dragning här nu. Så vi måste ha repat detta nu. Ja. Där är dragningen, ja. Spåna nu. Kötta. Jag måste ner. Jag kommer ta bollen nu. Ja. Jag ska dubbel. Åh, nej. Jag är blockad, jag blockar. Ta bort den. Då har den. Mycket bra. Kan vi trycka bossen här nere då? Kanske, det är tveken. Tryck bossen nu, tryck på. Bra! Ja! Snyggt!
You're running out of tricks, Mordo. Äntligen. Du gör den igen. En pelare. Hur många wipes var det då? 40? Var det sent? Så många var det. Vi fick time också. Time för den. 17 sekunder till godo. The orb must not reach bone shrine. Ge lov på det. Åh, lol, vilken def man måste ha på shrinet då. Man måste verkligen veta, man, alltså man måste placera där orben i mitten också. Och beredd på vilket tal som helst.